Appelgren. Karin Jakobsson. Nej, då går vi och badar. Är det McMurphy, vet du? Men det är en 750 då. Jag tänkte att det är det. Men det är jättebra. Men lägg av, jag vill inte. Kom nu då. Varenda sommar är det samma tjat. Vi gillar ju inte att bada. Det är kallt. Vi sitter och snackar här. Det är faktiskt varmt. Jättehärligt. Okej då. Då börjar jag. Det är varmt och kroppen vill bli blöt. Då plågas man en nöt för nöt när pungen når vattnet. Två karar badar ut i sjön. Plötsligt vilar de som var sin hund när pungen når vattnet. Det är inget kul alltså, va? Påsen som var stor och mjuk flyr snabbt upp i mannens nedre buk när pungen når vattnet. När pungen når vattnet. Nu kan vi ganska lätt förstå varför pojkar plötsligt går på tå när pungen vadå då? Når vattnet. Når vattnet. När pungen når vattnet. Jag har kollat måtten här. Alltid ska stila sig.